det du som väljer just den här sekunden? Är det du som väljer? Precis som resten av sekunderna i ditt liv. Slår det dig någonsin att du skulle kunna göra något galet? Göra något du egentligen inte vågar? Men du gör det inte. Du gör det inte för att du är rädd för konsekvenserna. Men varför bryr sig om konsekvenserna? Varför inte välja att leva lyckligt? För varje sekund är det du som väljer. Det är du som väljer om du vill leva lyckligt.